Ja, nu har jag en person som har väldigt många liv. Han kallar det själv för kostymer i sitt sommarprogram, som många lyssnade på. Tony Örving Välkommen hit. Tack. För så är det. Du har liksom gått igenom väldigt många olika personligheter. nästan. Va? Eller Du kanske har en grundpersonlighet, men kostymer kallar du det själv. Jag tror jag har levt ett liv och jag har varit anpassningsbar till situationen. Var jag är just då. Och istället för att våga stå för den jag är jag har anpassat mig utifrån vad jag tror min omgivning vill ha. Mm. Och Nu när du sitter här med mig, då, finns det där kvar lite att du undrar vad är det är Malou vill ha? Nej. Inte? Nej. Jag tror att jag litar på dig. Ja. Och när man litar på någon, så det finns ingen fundering. funderingar. Jag vet att du kommer leda, jag vet att du kommer ställa frågor. Och vad jag rädd för dig, mm. så hade jag inte behövt komma. Men det hade du gjort förr? Ja. Och då jag hade varit väldigt analytiskt förut. Mm. Vad vill jag prata om? Vad kommer de att ställa för frågor? Vad vill jag undvika? Mm. Hur vill jag få mig själv att framstå i bilden? Mm. Alla de här sakerna var väldigt viktiga. Men du, Den här tolvåriga killen som vi mm. såg på bilden, vem var det? Då? Väldigt frustrerad kille, lite annorlunda. Jag hade väldigt mycket kyrka i bagaget. Så för mig, vid tolv år, att i kyrkan och gå på kyrkskolan det var centrum i, i mitt liv. Mm, och du växte upp i ett litet samhälle. En väldigt litet by. Mm. Um, Byn ut på den engelska landsbygden mm. i, i norra västra England. Mm. Min föräldrar mm. var väldigt viktig, som för alla tolvåringar. Vi hade en väldigt traditionell familjeuppbyggnad. Pappa jobbade, mamma var hemma, mm. mamma sköt allting hemma. Mm. Och Vi med mamma på dagtid och var rädda för pappa. När han kom hem på kvällen. Varför kände du dig annorlunda? Och ja, det var två saker. Mm. Det första är att jag visste att jag hade en annan, annan sätt att, att se för Kile. Visste du redan det när du var 12? År? Och jag, jag menar, så fort som man kommer i puberteten mm. då börjar saker väcka i sig själv. Mm. Men jag hade inte ett ord för det. När mina vänner pratade om vissa saker och, och jag inte kunde förknippa mig med hur de upplevde saker. Det var inte så jag fått en bok från min pappa som handlade om pojkar och sex. För Min pappa ville inte ha diskussioner med mig. Han bara gav min bok så jag läst det. bara Tror du att han anade någonting? Ja, jag, jag vet nu att han, han var rädd för, rädd för det på den tiden, mm. hela tiden. Uh, och när jag kom längst bak i boken så fanns det en sida som, som handlade om boys and homosexuality, mm -hmm. som berättade att det var sjukdom. Um, att det var, uh, också byggde en skam i mig. Så när jag pratade med min pappa om det och sa att jag trodde jag var sjuk. kan du ta mig till läkaren? Sa du det redan ja. då? Jag var, jag var 15, 16 när jag tog det. Med honom. Och vad sa din pappa? Han tog mig till prästen. Mm -hmm. prästen och, och då var det med prästen den här diskussionen, om om du inte agerar om du lägger ifrån dig de här tankarna när du gifter dig, det här kommer att gå över. Så jag gifte mig till en kvinna som en botmedel. Men Under den här tiden så dansade du. Och Det är ju väldigt märkligt med ballroom dancing, för det är väldigt traditionellt man och kvinna. Ja, det är det. Så att du, du gifter med, Var det så med din danspartner? Eller? Ja, två så gifte jag mig med, med mina danspartners, mm. två olika kvinnor. Um, för att det var min botemedel med min första fru, mm. och sen den andra för, för att det var förväntat. För Du, du har rätt när du säger att det är väldigt traditionellt. Mm. En av mina tränare sa till mig att det finns inte plats för misses and misses, Det är bara mister och misses på golvet. Mm. Håll din läggning gömd. Så även när jag accepterat min egen läggning mm. var jag tvungen att försöka hålla det ifrån dansen. Mm. För man pratar väldigt ofta att dansen är en HBTQ-vänligt område. Mm. Men det är med den konstnärliga dansen. Pardansen på den tiden var väldigt sträng. i Alla, alla som uppnår någonting ska behålla och mm. bevara den här traditionen. Och det jag reagerade till och med på det här att jag tyckte det var otroligt att jag skulle vara någon trasa där i flamenco-liknande dansen mm. och det var den här mannen som styrde allting. Så det är ju verkligen... Uttalat så i många danser? i många danser. Men bakom den rollen man på golvet, mm. så fanns det det här oskrivna inriktningen av du ska försöka leva din heterosexuella livsstil om du vill uppnå något. Ja. Och då När du gifte första gången då skulle de här tankarna försvinna, av prästen. Ja, Vad det... hände då när du gifte dig? Då? Blev det bara helt kaos? i dig? Jag försökte väldigt hårt att uppfylla min förväntan som mm. man, som min fru. Um, men jag stängde av vissa saker i mig själv. Jag började leva ett, ett, ett lögn. Och när man lever ett lögn, man ljuger en gång så får man ljuga för att täcka den att man har ljugit. Och ljugandet blir en ond spiral. Mm. Och i den spiralen av ljugandet, för att gömma sig sann själv, så mår man inte bra. Och det blir en psykisk påverkande, och den, den avspeglar sig i ditt beteende. Mm. Och min beteende blev att jag blev en homofob, jag blev aggressivt med alla. –Homofob, Du, tyckte, du hatade homosexuella? hatade homosexuella. Mm. Och Det var det starkaste sättet att gömma vem jag var, var på insidan. Vilka uttryck tyckte du det sig då? Och Det var fula uttryck. Om Jag ska vara ärlig, jag var det första som säger att den jävla bögen ifrån mig. Jag drog bögskämten innan någon annan drog in bögskämt bara för att försöka lura andra i till att, att inte säga det sanna jag. Mm. Det har du sagt att du har ångrat. väldigt mycket. Ja, det har jag gjort. Mm. Ja. Men du, sen gifte du dig andra gången, och någonstans där så var det den, din fru då som tyckte att du var inte en speciellt bra man att leva med. Nej. Jag tror att när man ljuger för sig själv så mycket att man själv börjar tro på sin egen lögn. Mm. Det var den situationen jag hamnade i. Mm. Och jag trodde att min fasad var så bra att ingen genomskådade dig, Men min fru hade gjort det. Och hon sa rakt på sak att vi ska separeras. för Hon hade förstått att jag är homosexuell och det går inte för mig att bli någonting annat än homosexuell. Och Hon hjälpte det kan man säga? va? Det var den spark i baken, egentligen, mm. jag behövde för att ta en steg fram i mitt eget liv. Mm. Att hitta mig själv. Och då gjorde du allt på en gång. Ja, det var, det faktiskt. Det var inom månader. Ja. Skiljer mig, kliver ur garderoben och träffar min första pojkvän. Och berättade för...? Föräldrar. För, för de visste du men ändå var det då du berättade. När jag berättade för min mor mm. så var det som alla mor. Min, min mor bara sa ja, jag vet. Och Det, det märkliga var också, när jag gifte mig första gången... Min mor sa strax innan vi gick in i kyrkan hon sa, du behöver inte göra det. Uh -huh. Och jag funderade alltid vad hon menade med det. Mm. Och När vi pratade, när jag sa till henne att nu måste jag erkänna att jag är homosexuell, jag klarar inte av att ljuga längre. Hon sa att jag gav dig en utväg mm. när du gifte dig första gången. Och Då förstod jag mm. att hon hade förstått hela tiden. Mm. Hon hade varit helt okej okay om jag hade vågat stå på, på mig då. Att jag mm. behövde inte till med min och prästen och vänskapskrets. Men med pappa blev det en brytning? Ja, fem år. Fem år ja. Vi gick fem år utan att prata med varandra. Mm. Det var en situation när man ringer hem. Och på den tiden, att ringa från USA, där jag bodde, hem till England, det kostade förmögenhet och det var milt i slotten. Så, så i maskinen så fort som möjligt. Om han svarade i telefonen, han bara sa till min mamma det är din, det är din son. I telefonen. Mm. Och gav henne, eller? Ja. Men det var en märklig sak som hände med min färste, för En av hans vänner kom ut ur garderoben när han fyllde 50. Mm -hmm. Och han tog avstånd från honom också. Men han började lära sig. Han läste, han lämnade kyrkan helt och hållet, mm. tog avstånd från kyrkan. Och Det här lärde mig någonting, för vi blev vänner igen. Jag fått min förhållande tillbaka med honom. Mm. Och Det lärde mig att jag blev så upptagen med min egen resa att jag såg inte min farsas resa mm. parallellt med min. Så under de här fem åren värderade honom fortfarande i hans beteende och vetskap, som när jag berättade. Mm. Jag förstod inte att under de fem åren han hade genomgått en resa för min skull. Mm. Så när vi... Och för hans skull. För hans skull också. Han fick men, det. Men väldigt mycket gjorde han det här för att jag är hans son. Och vi pratar om det väldigt mycket mm. i att Han förstod att som min far han var han tvungen att förstå sin son. Mm. Um, och jag är så evigt tacksam för att han gjorde den resan. Du, äh, mormor fanns ju också. Ja. Mormor som var dansare. Ja. Och som, för Det är en gammal tradition, tiden säger vi, men ballroomdans. Ballroom vad, vad betyder mormor för dig? Jag tror att alla har en person i sitt liv som är en idol. Mm. Och min mormor är fortfarande har alltid varit min idol. Hon har givit mig den stabiliteten obegränsad kärlek trickte mig för att utmana mig själv fått mig att ifrågasätta mig själv. Men även när jag har gjort mina misstag, varit där och plockat upp mig. Mm. Um, en klippa. Och hennes sätt att se på livet bär jag med mig i en ryggsäck i dag. Hon sa saker som... Och det här låter lite dumt, om jag säger det på men Men Hon sa du måste prata först om dina skyldigheter innan du kan prata om dina rättigheter. Och jag förstod inte det i förhållande till mig som en ung pojke. Men det var också det här med min läggning. Mm. Om jag kan inte säga vem jag är i samhället och ta ansvar på mig själv i samhället, hur ska jag förvänta mig att samhället ska, ska uh, se mig som en mm. värdig man? Inte bara jag, jag, utan ah. titta på andra också. Ja. Du, uh, vi ska uh, spela upp ett klipp där man får se dig som oh. den som alla känner igen. Fast du har, tycker jag, förändrat det lite genom åren. Kolla här. Det är så här som dömet säger. Du, du har lite svåghet när det gäller takten när du rör dig. Och en rekommendation till för föreverkaren, du behöver bygga upp en bättre muskelminne för din koreografi sitter inte hela tiden. Mm. Kläderna sitter bra, kläderna gör att du ser elegant ut. Det hade blivit lite bra om du hade kammat håret. Tyvärr så klapsar du i överkroppen, så kroppen faller in mot Björn ganska ofta. Och det ser ut som han bärar dig runt golvet. Mm. Du kom av det lite grann i början, men annars du var på rätt plats i rätt tid. Jättebra start där. Du, Tony, jag har ju själv stått där, och du har ju väldigt mycket makt. Man ser i de här människornas ansikten... Alla vill ju liksom att du ska säga något bra, och så gör du inte det. Det är väldigt naket, det som händer. Hur känner du dig själv när du säger saker som du ser att människor tar åt sig? Och så där? Ska vara ärligt, När vi började mm. Let's Dance för 15 år sedan så brydde jag mig inte ett dugg. Mm. Jag visste att mina uttryck skulle väcka uppmärksamhet runt mig. Så att sitta där på en fredag och säga saker, jag brydde mig inte dugg om de det sårade någon. För det viktigaste var att jag ska få framfötterna. Mm -hmm. Jag ska få uppmärksamhet, jag ska etablera min karriär. Så min fokus var väldigt mycket jag. Mm -hmm. Det var inte den personen framför mig. Jag, jag, jag hade ingen relation till den personen. Det var bara min det låter plats. inte särskilt empatiskt. Det var det inte. Nej. Och jag mådde inget bra. Jag, jag var i en situation där det var en förändringsprocess mm. som, som började. Mm. Uh, men när jag tackade ja till Let's så visste jag att det finns en sida av mig som kan lätt påverkas. Så fort jag satt i stolen den sidan fram. Bekräftelsesjukan? Mm. Ja. ja. Att jag är en duktig pojke. Ser mig, bekräftar att jag är duktig. Hur känner du nu, då när du står och ser? säger ibland tuffa saker, som ju en domare ska göra. Men det finns en skillnad idag. Mm. Jag har ändrat vad jag säger. Som ni såg i klippet nu, visar mina kommentarer mer om personen mm. än det var om dansen. Mm. Idag så håller jag mig väldigt strikt till att jag pratar om dansen mm. och dansprestation och tävlingsmoment. Det tror jag många kan se också. Du ja. måste hinna med att prata om... Du, du har ju, gått en lång väg, en lång resa, och du hittade ju också kärleken. Ah, jo. Och du har gift dig. Ja. Men det var inte så lätt i början. Nej. Han var svårflörtad. Jag trodde, när jag frågade honom, ville han gå ut för dejt med mig, att han skulle säga Tony Irving från Let's Dance. Det här blir lätt. Han kommer säga säga ja direkt. Han sa nej. Ja, där var det kvar. Ja. Ja. Och det, det, det roliga var när jag frågade. Jag frågade inte bara en gång, jag frågade kontinuerligt. <laughs> och då var det nej, nej, nej. nej. Sen var det tack vare Dermot. Jaha. Vi var uh, på finalen av Let's dance och Dermot hade bjudit in Alex till att sitta i publiken. Um, och Dermot övertalade Alex att gå ut på en dejt med mig. Mm -hmm. Så tack vare Dermot insats mm. så, så fick jag första dejten. Alex svarade på mig när jag frågade varför jag tackade du ja. Han sa att jag tyckte synd om dig. <laughs> Hur är det idag? Då? Vi har, vi har det bra. Vi har det, vi... Att ha någon som ger obegränsad kärlek och möjligheter som bidrar till att dagen för båda två blir bara roligt, är en helt underbar känsla. Mm. Och jag har förändrat, Jag förändrat. lär mig väldigt mycket från Alex. för Han är så, jordnär, han är så stabil, i kontrast till mig. Mm. För jag har lätt att sväva ifrån. Men du, nu är det snart dags att gå ut på den där scenen igen. –Du får mm. hålla dina bekräft din bekräftelsesjuka i styr. Jag jobbar med det. Men med tanke på allt du berättar och din resa är det inte dags för ett eh, hbtq-par att dansa nu? Jag tycker att det är dags för länge sedan. Du tycker det. Oh. Har du inget att säga till Örving? Nej, det har jag inte. Har det? Men det händer i alla ändring. Men ja. jag ska säga så här. Vi har haft många hbtq-personer som har deltagit i ja. Let's Och De har haft möjligheten att dansa samkönad, men de har valt att inte göra det. Så det är inte nödvändigtvis produktionen. Det gäller också att deltagare vill ta den risk av att kliva ut i Sveriges största underhållningsprogram och dansa samkönat. –Förutsättning finns. Nu är det bara upp till Norge. Andra länder bilen. har gått före redan. Ja. Uh, Danmark har gjort det i år, Finland mm. har gjort det i år. Mm. Så det är vår tur. Så Nu väntar vi med spänning. och Det är mars. Vad sa du? Vilket... Uh, no. uh, andra hälften av mars börjar, mars börjar. Ja. Mars börjar igen, och Du kommer sitta där. Ja. Tack för att du kom hit, Tony Tack Irving. Tack för att jag får vara här.